Välkomna till Tiveden och Bosjön som ligger bakom mig. Och här startar en kanotled som sträcker sig 12 kilometer och minnar ut i Unden. Och vid Unden så ligger Tivedens camping och blir ni sugna på att testa att paddla den här leden eller i allmänhet paddla i Tiveden, så har de både kanot- och kajakuthyrning och de hjälper till med utkörning oavsett om ni ska paddla eller vandra. Men jag tycker vi lägger ut. Det finns ingenting att vänta på här. Nu är jag på första upptaget och i vanliga fall så ligger de här bryggorna i vattnet som man lätt kan ta sig upp. Men Tivedens camping förvarnade om att de inte var igen, så de ska in nästa vecka. Så det får lösas på annan hand. Den här gången hade jag tur. Det var lagom att sittbrunnen var in till stenen där. Då kunde jag bara kliva över, så vi får se hur det kommer gå på de andra ställena. Men nu ska vi ta över kajaken, så vi ska från den sjön till den sjön här. Och så ska vi paddla vidare. Så har vi lyft i och hamnat i Kvarnsjön. Den är inte så himla lång den här kanotleden, så det går ganska bra. Det går ganska bra att ta det lugnt så här. Blåser fortfarande kanske 7-8 sekundmeter idag, men ibland hittar man lite sådana här fina bakvatten. Kan man stanna och bara se om man kan se någonting. Ja, i och med att det är 350 meter och drar den nu och jag har varit och kollat, det är ganska kuperat, så kommer vi behöva packa ur kajaken och sen ta ner allting vi packar ur och sen gå 2 vändor så att säga, hämta kajaken i andra vändan. Men det ska nog gå bra. Först blir lunch.
ganska lågt vatten här sjön. Och jag såg att det är liksom, det går en bilväg över. Ingen sa vi tur så kan vi nog falla ut där. Bilen är under kulverten. Om det är tillräckligt lågt. Vi får se. Se när vi går fram. Det ser faktiskt ut som det är farbart. Bara se hur mycket man kan böja sig bakåt. Shit. Här du. Det gäller att inte ha klaustrofobi i alla fall. För nu ser jag ingenting. Tänk om det här röret lutar också. Lutar här lite neråt nu, då är jag körd. Då kommer jag få ta med kepsen. Hej. Ja, det är tur man är vid i alla fall. Nu börjar det ljusna här. Åh, hej! Åh. Det gick. Ja, så härligt att slippa ta upp kajaken och allting igen. Det är nog karma för att man hade så slitsamt sist på förra uppgången. Nu tror jag det är ett lyft kvar för idag. Sen kommer vi ner i Bergsjön, Kvarn. Jag tror det är Bergsjön, skitsamma. Där vi ska sova i alla fall. Vi bara fortsätta paddla. Framme. Nu är vi framme. Nu får vi packa upp den här lilla båten. Men i och med att det regnar så ska vi nog sätta upp tarpen först, tror jag. Och sen lägga oss i hängmattan och vila lite innan det blir kvällsmat. Det är så sjukt länge sedan jag var själv ute. För typ 5-6 år sedan så var jag jämt själv ute och härjade i skogen och eldade och upptäckte. Men man blir lite fundersam på vad man gjorde för att nu har man jättemycket tid över när man inte kötar bort halva tiden med den man reser med. Men jag har i alla fall sovit, så det kan man ju alltid göra. Men nu är det dags för turens skål och den går till Henke som är hemma. Så skål på Henke. Hoppas garaget blir bra.
Och jag ska fortsätta elda på här. Ska också äta maten som står och puttrar, som är, ja, den är nog i princip klar nu. Och så ses vi imorgon, för då ska vi kravla oss upp i ottan och kravla ner till kajaken och sätta kurs mot Unden, där vi ska göra det sista lyftet. När vi är i Unden så är det bara några kilometer kvar till Undens camp, eller Tivedens camping heter det, ja. Och där väntar bilen och ja, den långa resan hem så att säga. Så god natt på er, så ses vi imorgon. Sådär ja, nu håller vi på och lämnar bergvattnet här bakom oss, och jag tror jag räknade det till 4 till 5 öar som helt klart går att bo på. Här har ni en bland annat som fanns tältplatser på. Nu ska vi fortsätta bort mot Sävsjön som ligger efter den avsmalnade sundet där. Och sen ska vi in i en smal kanal. Och sen är det upptagning till Unden. Så att, ja, vi paddlar väl på. Så där, ja, då har vi kommit till land. Och nu är det bara att följa forsen här nere som tar oss ner till Unden. Men vi paddlar inte i forsen då såklart. Det hade varit svårt med en kajak. I alla fall den expeditionsstorleken jag har. Men ja, ett sista lyft. Och så en paddling över 3 kilometer kanske, eller 2 kilometer genom Unden ner till Tivedens camping, så är vi framme sen. Och här har vi forsen.
Tycker det har funkat bra med kanotkärran annars. Eller kajakkärran ska jag väl säga. Den är inte lika stabil som kanotkärran och den tenderar att gå lite sådär under. Men jag tror inte det går att göra så mycket åt det faktiskt. Det känns som att man får leva med det. Det är med att plasten rör sig så jäkla mycket. Men det har gått att bara dra den. Har det gjort. På många ställen bara släpar den så här. När den är utplockad och inte väger så mycket då. Och det är inte en massa stenar som sticker upp. Jag gissar på att det inte är jättebra. Ja. Skojda lite längre bak med så här. Så över här. Sådär ja. Pyser vi mot nästa sjö. Men nu är vi i alla fall ute i den stora delen av Unden. Så andra sidan land blir bara en liten på håll. Och så ser man att viken börjar här. Och går in ditåt. Och campingen ligger där. Så jag har väl kanske en 500 meter kvar att paddla. Eller något sånt där. Sen är det här äventyret över. Tack för att ni har kollat. Och kommentera gärna. Och så ses vi på nästa äventyr. Hej med sig.